Ja, lösa ut ur formler. I 2a heter den. I 2b heter den omskrivning av formler. Eller det kanske det betyder tvärtom. Ja, omskrivning av formler i 2b, matte 2b. Då har vi två som vi måste definiera och vi måste förstå. Så här, en formel beskriver ett samband mellan variabler. Alltså, ofta skrivs formel som ekvation med en eller flera variabler. Och när vi då vill lösa ut en variabel ur en formel använder vi samma metoder som vi gör på ekvationslösning. Så om ni har klarat ett ekvationslösning så kan ni klara det här också. Jag brukar använda den här. Klassiska exempel som jag brukar använda. Till exempel den här nu då, om ni ser den. A är lika med B multiplicerat med H dividerat med 2. Så ser ni att det är en formel till, ja, ni har gissat rätt kanske. Triangel. Triangelsarea. Som ni ser att det är en ekvation. Det finns lika med tecken där. Det finns flera variabler. Vi har b, basen, och vi har höjden, h, där. Och vi räknar arean. Men ibland, det är inte arean som vi löser. Till exempel, vi löser kanske b, basen. Vi vill räkna basen istället. Så för att göra det, vi måste se till att b som står här är lika med, så står där. Det är vårt mål. Vi ska lösa ut b. Ja, hur gör man det? Så gör man enligt ekvationslösning då. Till exempel, jag vill bli av med 2 och h. De hör i samma nivå i prioriteringsregeln, så kan ni börja med vilket som, det är ingen betydelse alls. Så om jag börjar med 2 då, därför det är lite besvärligare med nämnaren. Så multiplicerar jag högerledet med 2, alltså täljaren, och även vänsterledet då. Det är inte kvadrat där jag multiplicerar med 2. Jag gör det bara lite konstigt där. Och då, den här blir 1, den här blir 1. Så har vi inget nämnare mer, det blev 1. Så vi har bara b multiplicerat med h, men vi har 2a där. Som sagt, b vill jag vara kvar. Så har vi h som är kvar där. Så multiplikationen det, så dividerar jag med h. Dividerar jag med h. Alltså vi har b. Den här blir 1. Så vi har 2 dividerat med a. Multiplicerat med a dividerat med h. Då är det klart med den. Trots att det trots att det är inte i vänsterled. Vill du göra det här i vänsterled så flippa. Byta platsen bara. Man behöver inte göra mer än så. Ska vi ta några exempel? Vi ska lösa ut A. Det är A som vi vill ha här. A är lika med. Som ni ser, vi har A på vänsterled och B på högerled. Och vi har den här positiv 2 som jag vill bli av med. Så vad ska vi göra? Vi ska göra så här att den är positiv 2, motsatsen är negativ 2. Negativ 2 till båda leden då. Så vad händer nu? Den här blir 0. Så har vi a är lika med b minus 2. Då har vi löst ut a. Ibland eleverna har jättestort problem med den här. Ja, jättestort problem. Problem med den här därför de tror att man kan räkna med a är lika med något siffra. Alltså på något sätt b försvinner. Nej, det gör inte det i lös ut ur formler. Det gör det inte det. De är kvar, men de är omplacerade på olika led på något sätt.
Ska vi titta på B? Ska vi lösa ut A-fortfarande? Det är A-fortfarande som vi vill ha här. Är lika med. Som ni ser, ni har nämnaren som är 3. Så vi måste multiplicera. För att 3 blir, försvinner. Så vi måste multiplicera täljaren med 3. Då gör vi också med högerled då. Då har vi, den här blir 1. Så har vi bara 1. Ett A där nu då. Och sen 5 multiplicerar med 3 är 15. B. Där man klart med det också. Ska vi titta lite krångligare? Jag tror det här är inte i. Är inte X, det här är i. Tror jag. Ska. Och tvärtom. Det här som är i. 2i. Minus 6x är lika med 12. Den som de vill ha, vi ska läsa ut i. Alltså i som är kvar på högerled eller vänsterled. Ensam. Det är den som vi vill göra. I är lika med. Som ni ser, vi har minus 6x här. Minus 6x här. Och vi har 2 där som vi vill få bort. Men vi, som ekvationslösning, vi måste börja med addition och subtraktion först. Så motsatsen till negativ är positiv 6x på andra leden med. Så har vi 2i, den här blir 0, är lika med 12 plus 6x. Och jag vill bli av med 2an som jag sa. Och det här är multiplikation, så jag måste dividera det med 2. Det här är tiden. Jag skulle vilja att ni ska göra så här. Så, dividerat med 2. Vad betyder den? Det betyder att ni ska dividera 12 med 2. Så, då har vi 6. Och det är samma också med 6x. Vi måste dividera med 2 också. Så har vi 3. X, det är en annan färg där, men det får vara. Så, det har vi löst i. Ska vi prova det nu då? Alltså 12 minus 4i plus 8. Och då har vi 12x ska det vara där. Jag tror det. Det är 12x där. Okej. Okay. Så, 12x minus 4i plus 8. Jag vill ha bara i igen som jag sa. Så jag har 8 som jag vill bli av med. Jag har 12x och jag har negativ 4. Så ser ni där. Det är 3 stycken som jag vill bli av med. Jag kan börja med plus 8. Motsatsen är minus 8. Så minus 8. Det här också 12x är också positiv. Så motsatsen är negativ 12x. Så jag går också göra negativ 12x där. 12x. Så den som är kvar på vänster led är minus 4i. Är lika med. Den här är 0. Den där är 0. Så har vi negativ 8 minus 12x. Och sen måste jag bli av med negativ 4. Så jag måste dividera den också med negativ 4. Negativ 4. Då kommer det. Den här blir 1. I. Så har vi i där nära nu. Negativ 8 dividerat med negativ 4 är positiv 2. Och sen vi har den här då. Hela den här. Negativ 12. Och negativ 4 är positiv 3x. Så har vi löst ut i.